Efter Pernilla Wahlgrens upptäckt om priset på förlovningsringen, är det oförskämt. Pernilla Wahlgren och Christian Bauer har varit förlovade i närmare ett år. Nu avslöjar Pernilla att hon faktiskt inte vet vad ringen kostar eftersom hon aldrig har frågat Christian om det. Men poddkollegan Sofia Wistam har en annan syn på det hela. Det var i december 2022 som kärleksparet Pernilla Wahlgren och Christian Bauer valde att ta sin relation till nästa nivå. Christian friade nämligen då, under en skidsemester med familjen. Svaret blev givetvis ett rungande ja från Pernilla och sedan dess har bröllopsplaneringarna varit i full gång. Men i podcasten Wahlgren och Wistam, som Pernilla har ihop med Sofia Wistam, avslöjar hon nu att hon faktiskt inte vet värdet på ringen. Pernilla Wahlgrens avslöjande om förlovningsringen, vet inte vad den kostar. Kollegorna börjar prata om en ny kollektion från det exklusiva märket Tiffany's, något som Pernilla inte är förtjust i. Det andas konstiga människor som då vill köpa kitschiga smycken för orimliga pengar. Sa hon med ananasringen. Ursäkta mig, utbrister Sofia som svar på Pernillas påstående. Ursäkta mig, den må vara äkta. Och den må vara, jag vet ju fortfarande inte. Ska man fråga sin kille, när han har köpt en förlovningsring, vad den kostar? Är det oförskämt? TV-profilen avslöjar nämligen att hon aldrig har frågat. Jag vet att det är en juvelerare som har gjort den, och jag vet att det är rödguld, och den är handgjord. Men jag har inte frågat hur mycket den kostar faktiskt, aldrig. Pernilla Wahlgren om ringen, tror inte det handlar om de högsta summorna. Men Sofia har en annan inställning till det hela. Det spelar ingen roll, egentligen. För det är tanken som räknas, Pernilla, säger hon. Nej, men gud ja. Och nu tittar du på mig som att du ska läxa upp mig, men så är det inte. Jag bryr mig inte om dyra smycken och sådant, säger Pernilla och förklarar sig. Jag bara kom på det själv att jag har ingen aning om vad min ananasring är värd. Jag tror inte att det handlar om de högsta summorna, om vi jämför med Kim Kardashian eller Sofia Wistams förlovningsring, men i min värld är den jättefin. Jag älskar min lilla ananasring.